omgångar och veckor av slutspelshockey så är vi äntligen framme vid 1998 års Stanley Cup-final. Välkomna ska ni vara till ett stormigt Detroit. Här tar de regerande Stanley Cup-mästarna Detroit Red Wings emot Washington Capitals i Huey Lewis Arena. Det ska verkligen bli skoj. Man vill gärna vara med och vinna igen, och det är en otrolig känsla för året, så man vill gärna ha den känslan igen. Vi måste, som vi gjorde mot alla, vi måste spela mer, lite mer fysiskt och åka väldigt mycket skridskor. Det är där vi känner, men att ha så pass många snabba forwards där. Det har ju Chris Draper, vi har Fedorov självklart. Jag menar, det är Kurt Maltby är väldigt snabb, och liksom, det är sådana spelare. Och sen måste vi ha spelare som spelar lite tuffare också. Martin LaPointe har så även Maltby igen, så Joey Kosher, vi har några grejer. Så alla måste typ göra vad de ska göra och inte försöka gå ut i den ram då. Har man en spelare som ska köra hårt och tackla och göra på det, så ska han göra det. Han ska inte åka runt och försöka göra dragningar, va? Och det tror jag det vi gjorde mot Dallas de två, tre sista matcherna, att vi gjorde precis vad vi skulle. För Washington är det här något alldeles speciellt. Det är nämligen första gången i Capitals historia som de är i Stanley Cup-final. Första gången för min också. Min historia. Men, nej, men det ska jag det. Det händer ju lite runt laget nu och folk börjar veta vad... Och Washington är, det har inte varit så mycket snack om dem innan, men det är kul att det händer lite. I alla fall hos media är Detroit favoriter i den här matchen. Vad betyder det för Washington? Ja, det är bra för oss. Säga på, vi börjar på vägen första, säga, vi spelar två matcher här, Detroit första, så det hjälper på oss. Vi är 8-1 på matcherna borta, så det kommer hända på bättre för oss. Vi spelar olika hela tiden hemma, så jag vet inte varför, men det är bättre att börja på här första två matchen, det vill säga vad händer på hemma. Det är väl, jag menar, alla pratar ju runt på här borta nu att Washington kommer vara väldigt nöjd bara för att de gick till final, för de har aldrig varit final förut i deras klubb då. Men så tror jag man inte kan tänka, för att de har köpt in några spelare nu som de fick då till slutet av säsongen då, som är väldigt, som har varit med länge och som har väldigt stor rutin och sådär, så jag tror de är väldigt. Det är ett väldigt bra lag. Jag menar, vi har ju kollat på deras matcher och när inte vi har spelat, så att vi har ju sett hur de har spelat. Det kommer att bli väldigt tufft, det är det. Menar, men folk tror säkert att vi är favoriter, men det ingenting är ju så att säga klart förrän det är över, men det kommer att bli tufft. Alla vet ju hur otroligt svårt det är att upprepa och vinna två Stanley Cup i rad. Vad talar för er, tycker du? Våra system som vi har spelat förra året och även det här året också, att vi vet att vi måste spela vårt system för och har framgångar i slutspelet. Och det gäller även här i finalen. Vi måste spela bra defensivt som man har gjort genom hela slutspelet. Och Asgard måste spela som han har gjort också. Han har varit väldigt duktig så här långt i mål, så att han måste också fortsätta spela bra för oss. Hur ska ni spela mot Detroit? Smart, intelligent, inte ta massa dumma utvisningar. Och göra som vi gjort innan. Våga satsa framåt. Inte sitta och vänta på att de ska anfalla, utan vi ska försöka ta tag i så mycket vi kan själva. Har du kommit så här långt när man spelar 82 matcher i grundserien och vi har, ja, nu är vi i final och alltså det finns bara ett och det är ett Stanley Cup igen och det säger att alla går och tänker på det, att det finns bara ett som gäller i Stanley Cup. Ingen kommer ihåg tvåan. Så är det alldeles strax dags för nedsläpp. I den första Stanley Cup-finalen mellan Detroit Red Wings, de regerande mästarna, och Washington Capitals. Här i Huey Lewis Arena i Detroit. Vi är tillbaka i periodpausen med reportage, spelarintervjuer och så tar vi oss en titt på staden Detroit. Men nu är det hockey som gäller och jag lämnar över till våra kommentatorer. Tack för det, Åsa Edlund. Det är dags för nedsläpp alldeles strax. Vi ska titta på laguppställningarna i matchen mellan Detroit och Washington Capitals. Och vi kommer att ge er Capitals, gästernas uppställning allra först. Helt klart är att vi kommer att få se samtliga svenskar på isen i denna match, som alltså är den första i finalserien. Det betyder alltså att Kalle Johansson, Thomas Holmström, Anders Eriksson spelar tillsammans med Niklas Lidström. Washington Capitals har den tuffa formationen med Berube, Hunter och Simon, Sednik, Nikolishin, Bondra, Jugeno, Adam Oates och Bram Bellow, som har varit så framgångsrik under hela slutspelet, och den defensiva formationen med Mike Eagles, Esa Tikkanen och Kelly Miller.
Och det är ju framförallt de två mittersta formationerna som ska producera målen för Washington Capitals. Bondra, Sednik, Nikolicin och formationen med Juno, Oates och Bellows. Vi kan också ge er backarna som Washington Capitals har. Man spelar med Sergej Gonchar. Man har också Joe Riki tillsammans med Gonchar. Sedan också Kalle Johansson och veteranen Kinordi, Mark Kinordi och Phil Housley. Och en ny kille som dyker upp för första gången i detta slutspel. Nummer 28, Jeff Brown, som har varit skadad men är tillbaka i natt. De spelare som inte dyker upp är bland annat Pivonka och Kryger. Här närmast så ligger Kryger nära en plats. Han tränar men har fortfarande ont i sin ljumske och kan komma tillbaka kanske på torsdag natt eller natten mot söndag i match 3. Washington Capitals hoppas förstås mycket på sin stora stjärna framåt. Och det är förstås Peter Bondra som vi pratar om, som har gjort 52 mål i grundserien, och Christer Åkström bisittar ikväll. Bondra måste lyckas för att Capitals ska vinna. Ja, den bästa målskytten de senaste fyra säsongerna är NHL. Matchavgörande spelare kan det komma att bli och bör bli om Washington ska ha en chans här. En av de snabbaste spelarna, många hävdar att han är den snabbaste forwarden i NHL idag. Bra skott och vass avslutare. Mycket framgångsrik också i semifinalserien mot Buffalo Sabres, han gjorde 3 av målen. Peter Bondra, håll ögonen på den killen. Här är det stora hoppet för Capitals i natt. Detroit Red Wings med 4 formationer. Steve Yzerman, Sergei Fedorov och Brendan Shannon. Den formationen ser stark ut. Maltby, Draper, McCarthy. Och så har man då Kozlov, Larionov och Lapointe. Thomas Holmström, Doug Brown och Joey Kucher. Och Christer Åkström. Formationen med Yzerman, Fedorov och Shannon ser ruggigt stark ut på pappret. Ja, men vi får inte glömma att Scottie Bowman gillar att växla om i sina kedjor. Han har spelat mer annorlunda uppställningar tidigare och brukar ofta jobba med par mer än kedjor. Tror han brukar hålla ihop Shannon och Yzerman och så vidare. Så det är intressant att se hur han kommer matcha sina kedjor här. Jag tror han är duktig, eller jag vet att han är duktig också på att matcha mot motståndarens bästa kedjor. Vi ska se vad han sätter för spelare mot Bondra. Kanske sätter han defensivt starka Fedorov mot Bondra. På backsidan är det Bob Rouse, Jamie McCone, Fetisov, Anders Eriksson, Lidström och Larry Murphy. Och i mål förstås har man Chris Osgood. Ni såg också att Olaf Kölzig, den tyska målvakten, står i mål för Washington Capitals. På skadelistan kan vi notera att Brent Gilchrist inte kommer att spela i detta finalspel. Han har en ljumskada. Däremot är det väl troligt att kanske Dmitri Mironov framförallt dyker upp så småningom, kanske i match 2, eventuellt i match 3. Anders Eriksson ersätter ju alltjämt Mironov. Sergej Fedorov, ja, det är en av många som kan avgöra för Detroit. Ja, bra framåt, gjort mest mål i NHL-slutspelet så här långt och ett mål endast mot Dallas i den sista omgången. Men tog ett väldigt stort defensivt ansvar. Jag tror att den här killen kan matcha Bondras skridskoåkning och kan hänga med honom defensivt. Okej, dags för nationalsånger innan vi får nedsläppet mellan Detroit och Washington om en liten stund. Can you see by the dawn's early light what so proudly we hailed at the twilight last gleaming, whose broad stripes and bright stars through the perilous fight o'er the so gallantly streaming, and the rocket's right light, and the rocket's right light, gave proof to the night that our flag was still.
Ja, en underbar inramning kring denna final som Detroit enligt alla experter ska vinna. Många spekulerar i 4-0, eventuellt 4-1 i den här matchserien. Och vi hoppas ju förstås att Capitals ska kunna bjuda på tufft motstånd. Ja, jag tror de är kapabla till det. Det finns ett par viktiga saker för dem som måste fungera, bland annat powerplay och målvakten Kölzig måste fortsätta spela bra som han har gjort emot sin motståndare Dominik Hasek. Vann ju faktiskt alla övertidsmatcher där, och det är inte lätt uppgift för en målvakt att gå in i en övertid möta ett lag som har Dominik Hasek i kassen, men det klarar Kölzig bra. Intressant är ju att målvakterna som har pratats mycket om, det är de unga målvakterna här. Oskar är också rookies. Platsade inte i Detroit förra året när Vernon stod, lyckades slå ut mer rutinerade Eddie Belfort i Dallas-kassen. Och så lyckades då Kölzig som är en relativt ny målvakt som har kommit upp det här året då, och började på bänken i början på säsongen, lyckas slå ut då Dominik Hasek. Så att det är roligt med nya intressanta målvaktsämnen i ligan. Mycket intressant att se hur matchinledningen kommer att se ut när Detroit Red Wings förmodligen kommer att trampa gasen i botten redan i inledningen. Har ju ett oerhört offensivt och starkt lag. Ja, forwards sammansättningen i Detroit är avsevärt mycket bättre och avsevärt mycket passningsskickligare, mer tekniska och framförallt skridskostarkare än vad Washington kan mönstra. De har egentligen bara en kedja, den med Nikolishin, Bundra och Sednik som kan hänga med Detroit i skridskoåkningen framåt. Men det finns andra duktiga spelare och en intressant konstellation, den som börjar här med Hunter-kedjan, en riktig crashline, en kedja som man skickar in för att tackla på duktiga offensiva spelare. Och jag tror att Detroit-spelarna här, Fedorov, Shanahan och Eisenman kommer få det hett om öronen redan i första bytet. De kommer att få möta Simon, Hunter, Berube. 1,69 mål per match har han släppt in i detta slutspel. Olaf Kölzig, bättre statistik än Dominik Hasek och fick ungefär lika mycket skott på sig. Så att spela bättre än Dominik Hasek, det är ett bra betyg för en målvakt. 2,22 har den här killen, Chris Osgood, som höll nollan två gånger mot Dallas i semifinalen. Bill McCreary heter dagens huvuddomare, som ska försöka leda matchen på ett bra sätt. Och det brukar ju den här McCreary klara av när vi har dags för nedsläpp. Detroit, hemmalaget i vitt och rött, och Washington Capitals i de blå dräkterna. Det handlar om två hemmamatcher i finalspelet för Detroit innan serien vänder natten mellan lördag och söndag i MCI Center i Washington. Och match två spelas ju förresten på torsdag. Mellan torsdag och fredag natt så går andra matchen. Och det är Dale Hunter som ska peka lagkaptenen mot Sergei Fedorov i Detroit Red Wings. Och det är Fedorov som vinner den första tekningen. Det ska bli intressant att se hur Detroit kommer igång med sitt spel. Eisenman stoppas av Kalle Johansson som får spela första bytet för Capitals. Och där finns Sergei Fedorov. Fedorov med en puck mot Brandon Shanahan. Shanahan som inte riktigt fick träff. Eisenman med skottläge och kan Washington Capitals gå till motangrepp genom Dale Hunter. Och så är det offside när Berube tar in pucken. Och Shanahan och company satte gasen i botten på en gång. Ja, och Detroit spelar ju i anfallszon på det här sättet att man lägger in dem på mål mycket. Gärna från backplats och så går man precis som Shanahan in på returer. Laget i isen och sen är man där framme, stöter fram. Shanahan är en av de bästa i Detroit, men även Thomas Holmström bra i det här avseendet. Irriterar målvakten och är duktiga på returer och styrningar där framför. Shanahan som har haft en svacka på sistone, inte gjort en enda poäng på 8 matcher i slutspelet. Det har ju diskuterats om han eventuellt har en skada eller om han har tagit sin defensiva uppgift nästan lite för hårt och tappat lite av den offensiva kraften. Ska vi se vad Detroit kan få till. Kalle Johansson. Puxen går upp på Fran Bellows. Bellows lyfter in att jobba på för Adam Oaks. Där finns Larry Murphy och Niklas Lidström. Larionov hämtar. Larionov förlänger pucken ut i mittzonen. Där finns Koslov. Men där är offside igen när Mark Tinori tar in pucken i anfallszon.
och Larionov. Finns det bara goda saker att säga om? Ja, en gentleman som hockeyspelare, en teknisk lirare, bra spelhuvud på den här killen, håller ofta i pucken. Men håller sällan i den för länge och lägger ut bra och fina passningar. En intelligent hockeykille. Fostrad i Chimik, Voskresensk, ungefär 2 timmars bilfärd utanför Moskva. Där även Kostov kommer ifrån. Och sen hämtas man därifrån på sovjettiden in till CSKA där man förädlar dem till riktiga världsspelare. Igor Larionov som också har lyckats mycket bra i detta slutspel. Ni såg själva 3 mål och 8 passningspoäng, 11 poäng totalt. När Sergej Gonchar släpper pucken för Juriki, första skottet på mål, inga bekymmer för Chris Oskov. Oskov har ju släppt in ett långt skott i varje slutspelsomgång mot Phoenix. Sätter han ett och sen har han släppt ett i varje omgång efter det. Och Washington frestar den här med långskott och ser om Oskov är vaken. Annars har han spelat väldigt bra, men han har blivit lite kritiserad för de här långskotten. Så det är en möjlighet som dyker upp för Sednik, nummer 44. Bondras formation inne med Nikolishin för Washington Capitals. Hetaste målchansen så här långt i matchen. Som alltså skapas av bortalaget Capitals. Här finns Sednik och lyfter in för nummer 44. Det var Sednik som jagade. Det var Nikolishin som lyfte in pucken. Här kommer Phil Housley. Housley lyfter. Och så pucken ner för nummer 44, Anders Eriksson att hämta. Kul för Anders att få spela nu i den här finalserien i match 1. Bra uppspel av Anders Eriksson bakom kassen. Där. Långt fint uppspel som inte togs emot riktigt på rätt sätt av en Detroit-forward. Kelly Miller jagar in med Eagles och in med också Tickanen. Hesa Tickanen in i samma byte som Anders Eriksson. Vi kommer få träffa Eriksson och Tickanen i periodpausen. Vi känner varandra sedan gammalt, de här 2 killarna. Kozlov lyfter ut pucken mot Martin Lapointe. Lapointe stöter bara in pucken i anfallszon. Och viktigt för Capitals att stå ut de här första minuterna. Fetisov. Bra spelat av Fetisov. Här kommer Thomas Holmström. Holmström tar position och så försöker han hitta in med pucken. Men Holmström jobbar bra, men pucken är över den blåa linjen. Ja, Holmström har aldrig haft ett byte de sista 7-8 åren där han inte har jobbat bra. Det är hans främsta vapen, att han alltid jobbar och kör järnet. Här har vi då hur det har gått för lagen i slutspelet på hemma is. 6 vinster, 3 förluster för Detroit Red Wings. Och på bortaplan så har vi följande statistik för Washington Capitals. Med hela 7 vinster, bara en enda fullig förlust för Capitals. Men då ska vi också nämna att de har inte mött ett motstånd av den här kalibern tidigare. Man har mött Buffalo, man har mött Boston och man har mött... man har inte mött Detroit. Nej, och de möter man i den här matchen. Man har också spelat... Jag tror inte man vinner 7 av 1 på bortaplan i Detroit. Man har också mött Ottawa, ska vi säga, i möjligheterna till den här finalen. Ja, det är intressanta lag och det är lag som vi får gång upp. Framförallt Boston och Ottawa var på väg upp ordentligt och även Buffalo, tycker jag. Men att förväxla dem i Detroit, det tror jag inte så många gör. Det är en helt annan kaliber på det här laget som de möter nu. Man ska komma ihåg en sak, att där har vi det förresten, den nya Jeff Brown som har varit skadad. Har haft en hjärnskakning sedan i april, mitten av april, och inte spelat någonting. Och ändå väljer Ron Wilson att chansa med honom i den första finalmatchen. Lite överraskande trots allt att han ställer över Brandon Witt och chansar med Brown. Ja, Brandon Witt är född 1975, men det är en ung back som har framtiden för sig. Jeff Brown är 32 år och har rutin och spelat i ligan, kommer från Toronto men börjar säsongen i Carolina. Bra offensiv back med större erfarenhet av den här typen av matcher. Såg också möjlighet för Lidström när Nikolishin är på väg in i anfallszon tillsammans med Bondra. Då kan det bli farligt, här kan det bli en kontringssituation. Full fart framåt för Brennan Shannon. Shannon via Gonchar upp på läktaren. Ja,
0-0, allt jämt i den första Stanley Cup-finalen. Jo, jag tänkte säga förut att det är inte lätt för Washington att vinna i Detroit. Man har inte vunnit här sedan 1992. Och egentligen talar ju ingenting för Capitals. Ja, men det är så dags då. Ja. Att vända på den trenden. Och när det gäller Washington på hemmaplan så har man vunnit en match 94. Sedan dess har Detroit vunnit 6 och en match har slutat oavgjort. Så att det är plus statistik för Detroit i den statistiken. Men nu handlar det om final och då kan vi glömma de där siffrorna tills vidare i alla fall. Kalle Johansson, nummer 6 alltså i Capitals. De övriga svenskarna är ju nummer 5 Niklas Lidström, nummer 44 Anders Eriksson och 96 Thomas Holmström. Igor Larionov. Puck som når till Adam Oates. Inne med Bellows och Juno. Här kommer Bellows. Ja, bra gjort av Bellows. Larionov håller i och släpper pucken till LaPointe som har ett bra skott. LaPointe för skott som Kölzer klarar. Och så är LaPointe där och hakar. Och det kommer att bli en utvisning på Martin LaPointe när han tar hand om Martin Ordi. Väl. Först skjuter han och följer upp på sitt skott. Och en hakning. Eller tripping. Döm själva. Men Martin LaPointe ska ut 2 minuter. Efter 4:21, tripping, domarens utvisningsåtgärd. Washington har ju varit väldigt bra att döda utvisningar och hade förnämlig statistik i omgången mot Dallas här. Detroit har ju alla komponenter för att skapa ett förstklassigt powerplay och har väl en 17% utdelning ungefär, vilket är acceptabelt på den här nivån. Brukar ju flytta ner ofta Fedorov på backplats nummer 91 och som normalt sett är center. Ska vi se vad Washington kan få till. Med Gonchar. Gonchar finns Housley med också. Och så kan inte nummer 90 Juno behålla kvar pucken i anfallszonen. Juno på nytt. Gonchar och Housley som backar och formationen med Oates, Bellows och Juno inne. Här kommer Housley, lyfter in för, ja det finns läge för Housley, då kan Eisenman slå undan. Gonchar, Sergej Gonchar som har varit mycket framgångsrik i slutspelet med 7 mål. Många utav dem är förresten i just powerplay. Kan bli någonting här, pocken ur zon igen. Gonchar nummer 55, en ung ryssback som har en... Och fyller ungefär samma roll som Niklas Lidström gör för Detroit. Får spela mycket på powerplay och håller i pucken och spelskicklig. Både spelfördelare och avslutare. Sednik över fram pucken här ute. Finns Jeff Brown som back nu. Här kommer Gonchar med skott som inte når fram. Brown får förtroende att spela i powerplay. Sednik får inte fram passningen alls och Detroit försvarar sig. Här kommer Bondra. Bondra som är farlig. Han tappar pucken till Kirk Maltby. Som vann duellen mot Peter Bondra. Som är väldigt stark Maltby just i de där momenten. Ute efter sargerna och en mot en förlorar inte särskilt många puckar. Väldigt aggressiv och intensiv. Och så är det bara 5 sekunder kvar på LaPointes utvisning och han kommer snart att dyka in. Här kommer Sednik, släpper pucken fin till Nikolishin. Och så har vi Bondra läge kanske. Och den här formationen har gjort ett långt byte. Sednik, Nikolishin och Bondra åker och byter. Och LaPointe på isen igen. Finn Ordi tillsammans med Kalle Johansson. Kalle tappar pucken och det kan bli en möjlighet här kanske för Niklas Lidström att klippa till. Lidström mot Bondra, nu är det mot Sergej Fedorov. Och så är det Esa Tikkanen som tar undan. Ner mot en icing. Niklas Lidström väldigt säker på offensiv blå linje. Stressad utav två spelare, lyckas ändå hålla kvar pucken in i zon och det är bra gjort. Han har ju varit fantastisk under slutspelet. 5 mål, 12 assist och 17 poäng totalt och den enda backen
för de senaste 7 åren som gjort mål i varje slutspel. Och Niklas Lidström står allt hetare som den kandidat som kommer att få utmärkelsen. The Norris Trophy, alltså bästa back i hela NHL. Och visst kommer han få den utmärkelsen, tror du det, Christer? Ja, han är en av 3 starka kandidater, men Chris Pronger som spelar i St. Louis har också fått väldigt fina vitsord tillsammans med Rob Blake. Det är svårt att avgöra, det är väl en smaksak där. Det är alla 3 duktiga backar. Det är roligast om Niklas fick det naturligtvis. Ingen svensk back har vunnit den titeln tidigare, vad jag vet. Holmström, bra jobb bakom kassan, försökte få in pucken framåt Joey Kosher. Eriksson ner och hjälper till Kelly Miller. Thomas Holmström, ja, bra utav Thomas, gräver fram pucken och spelar också ganska fint till Kosher. Och så Fetis har väldigt högt uppe. Kickar den på rundan till Miller som slarvar. Tar väl ut pucken i alla fall till slut. Kickar den, ja, tar pucken. Släpper pucken också väldigt förnämligt och kring möjlighet med skott. Och det är Craig Berube som sliter sig fram och klipper till. Gonzal slarvar med uppspelet där och tar dock hjälp av Chris Simon. Simon når inte Berube och Hunter. Jätteslapp Koslov tillsammans med Lapointe. Koslov får hämta, därför finns Berube. Och så vinner Koslov den duellen, Larionov. Larionov är inför mål och Chris Simon har bekymmer. Upp ner för Martin Ordi. Här är Ricky. Ricky undan. Larionov tar honom pucken. Släpper den in i mitten. Där finns Dale Hunter. Koslov. Och Detroit har skapat tryck nu. Och det blev tryck för Detroit när Berubis formation med Hunter och Simon inte förmådde flytta upp spelet. De hade ett felpass eller en spelbrytning i mittzon. Detroit är väldigt skickliga på att ställa upp sig på rätt sätt i mittzon och bryta de här passningarna. Och sen tror jag det här spelet passade Detroit också när man får ligga på och pumpa med flygande byte. Man fick in nya färska killar som hade trycka fast Washington i deras zon. Jag tror att Washington skulle vilja ha mer tempo lite grann på matchen eftersom de inte är riktigt så skridskoskickliga som Detroit är. Och försöka bromsa Detroits fart i mittzon. Istället är det Detroit som får komma med fart genom mittzon. Och får de komma med fart där, de är väldigt, väldigt snabba när de går över blålin. Och då är det jättesvårt att stoppa dem när de väl kommer in i zon. Så det här spelsekvensen som vi hade nu, det tror jag att Detroit vill ha den här matchen. Ron Wilson sparkad från Anaheim trots att han förde laget till slutspel. Hjälte i World Cup för USA. Men lyckades inte försvara de fina meriterna i OS för USA. Men ändå en liten revansch nu för Ron Wilson att föra Washington som missade slutspelet förra året till en final. En välrespekterad coach, lite överraskande för många att han fick gå ifrån Anaheim, men har gjort ett bra jobb i Washington, kommit in med en lite nyare attityd, en vänlig attityd. Han har bland annat haft alla spelare hemma hos sig på ett litet cocktailparty och skrattar och skämtar med grabbarna. Tikkanen åkte fram och tryckte en tårta i ansiktet på honom när han fyllde år för en tid sedan. Och han skrattar och sånt tror jag inte man gör i Detroit för Scottie Bowman. Det finns en annan relation mellan spelarna här och en så här långt så har han lyckats bra med det här materialet och lyckats få en fin stämning i laget. Washington har ju skaffat sig en ny fin hemma rink, MCI Center, ny general manager och ny coach. Och det har blivit en ny tändning för hela Capitals. Kalle Johansson. Nu tillsammans med Jeff Brown. Bellows tar ner pucken på tennis. Men före finns Larry Murphy. Om inte får ut pucken ur zona, kanske i alla fall via Shannon. Och kanske kontingsläge här. Maltby finns med. Det är Eisenman som är framför målet. Eisenman försöker styra men når inte den pucken. Men han ser ett hyfsat läge. Lidström, Murphy som förde upp pucken. Fedorov når den inte. Niklas Lidström. Kalle Johansson bakom Kölzig. På hjälp av Juggenau. Och Detroit Red Wings får börja om.
Sergej Gonchar och Nikolishin. Nu har vi den snabbe Bondra inne också på isen. Passning som har riktat just mot nummer 12, Peter Bondra. Detroit har via Darren McCarthy. McCarthy gräver, försöker få fram pucken, det är inte så lätt. Nikolishin finns där. Washington kan få ut pucken ur zon. Puntingsläge kanske för Gonchar. Gonchar med passning. Var riktad mot Bondra. Här finns Sednik. Och sen puck ner för Gonchar. Ja, men ändå, jag tycker Washington har överraskat inledningsvis. Vågat spela en hyfsat offensiv hockey. Och snart 10 minuter utav första perioden har gått till Washington. Har följt med bra i spelet, tycker jag, med puck. Passat pucken bättre än vad jag trodde i det här höga tempot som matchen ändå spelas i. Detroit-tempo. Här har vi Eagle som gräver då tillsammans med Anders Eriksson. Koslov kan gräva fram den pucken för Red Wings. Han bara skickar ner den. Finordi. Och vi har en avblåsning med 9 minuter och en sekund kvar av den första perioden. Och jag tror att Washington Capitals är väldigt nöjda med att ha 0-0. Ja, det måste ju vara målsättningen när man går in mot världens bästa hockeylag som jag betraktar Detroit vara just nu. Och det finns ju andra duktiga lag, New Jersey, Philadelphia, Colorado. Men just nu så är det Detroit som rankas bäst i världen. De är mästare och de är tippade favoriter. Gå in och möta dem på bortaplan och då vill man hålla nollan de första 10 minuterna och se till att man spelar på säkerhet. Och Detroit har inte haft säkert många bra målchanser. Larionov vinner den teckningen till Anders Eriksson. Och så snurrar pucken upp över plexiglaset. Det är bra gjort av Larionov som väger 75 kilo mot Tikkanen som väger uppåt 90 kilo. Tikkanen är inte lätt att ha att göra med i några sammanhang, vare sig i sarghörn eller vid teckningssituationer. Tikkanen har spelat en forwardsroll tidigare men har gått in som center nu och tror att han kommer använda Tikkanen lite speciella uppdrag att spela mot exempelvis Iceman eller Federov-konstellationer här. För att störa dem i sitt spel. Han är ju mästare på att trasa sönder och tjata sönder motståndare. Alltjämt 0-0 för Ron Wilsons Washington Capitals, så det tål väl att upprepas att Capitals aldrig har spelat en final tidigare. Däremot Detroit har ju sedan tidigare vunnit titeln vid ett antal tillfällen. 8 Stanley Cup-guld för Red Wings, men Washington har en del spelare som har rutin från att spela final. Och som också har vunnit. Man har ju spelare som har vunnit Stanley Cup. Tikkanen har ju vunnit bland annat. Ranford har vunnit med Edmonton. Chris Simon har vunnit och Brian Bellows har vunnit med Montreal. Mark Tenori har spelat final med Minnesota 91. Så att det finns spelare med slutspelsrutin, men långt ifrån vad Detroit kan visa upp. Sen är det så också i den här statistiken att Washington är ett betydligt yngre lag. Detroit är ett av original 6-lagen, så att de har ju haft många, många år på sig att vinna de här 8 kupperna. Washington har ju funnits bara 24 år eller 25 år i den här ligan. Detroit har väl funnits i 100 år. Och det är sant. Och det dröjde ju faktiskt 43 år innan den senaste segern kom för Detroit Red Wings. Och ser man det så har ju Washington då 20 år till på sig ungefär innan de ska vinna. Ja, vem vet, kanske Washington kan skrälla och överraska mot Detroit. Anders Eriksson släpper den pucken bredvid sig. Och så kan det komma en partiksläggare, kommer Larionov med sig Koslov. Koslov med den bäcken, väljer att vända upp. Och Fetisov får kanonläge. Fetisov på nytt. Ner mot LaPointe. Och så är det Miller som gräver fram pucken mot Tikkanen. Tikkanen med en hakning på Fetisov. Och fint gjort av Igor Larionov. Som har lagt 2 backhandpass på bladet på medspelare i det här bytet. Han har haft 5 fina backhandpass här långt i matchen. Lite av hans adelsmärke har gått igenom den här gamla sovjetiska skolan. När man lärde sig backhandpass, backhandlyftpass. Och när du gör backhandlyftpass så ska pucken komma ner på magen och inte hoppa så det är lätt för medspelaren att göra någonting vettigt av den.
Och för tid så fick skottläge men fick ingen träff. Och där ser ni Esa Tikkanen som är ettrig, svårspelad och ack så viktig för detta Washington Capitals. Och du sa till mig, Christer, här att Tikkanen, han har ont överallt i stort sett. Ja, när han spelade i Rangers så vet jag att läkarna där sa att han var väldigt sliten, och det var ett par år sedan. Det var 94-95 han var där då. Slitna axlar, höftleder, knän och så vidare. Det är konstigt att han spelar på den nivån som han gör i slutspelen år efter år och producera och samtidigt spela bra defensivt. För Simon jagar, här kommer Fedorov, då kan det bli farligt. Han är ju oerhört snabb. Ricky får hämta för Capitals. Framför mål så är det en styrning som Kölzig får lite bekymmer med. Detroit har skapat förvånansvärt få målchanser under den första perioden. Kölzig har inte behövt ingripa speciellt ofta. Den här tuffa formationen med Simon som kör över allting som finns. Fedorov med skott, Kalle Johansson tar undan. Kalle som alltså gör sin första final. Och så är det offside på Brian Bellows. Den här killen Brian Bellows har precis kommit in till Washington. Spelade ju Berlin här över i Europa under den här säsongen. Kom in och han har haft en bra statistik. Jag tror att han har gjort 6 mål så här långt och 4 assist. 10 poäng på, jag tror, 11 eller 12 matcher. Och Kölzi då som fortsätter att spela bra. Här var det ganska farligt. Framför mål fanns Brendan Shannon. Ja, och det här är någonting som Detroit har pratat om att man ska göra på Kölzi. Skjuta och skapa trafik framför honom. Nu fanns det bara en Detroit-spelare där framme och det blev inget större problem för Kölzi. Man vill ju ha här från Detroits sida att ha 2-3 spelare där framför. Och tätare in på Kölzi i knät på honom så att han inte kan röra sig där in. Han är ju kolossalt stor den här målvakten. Och det är väl enda chansen man ska få hål på en sån här kille att skymma honom. Han puckar han inte ser det ju väldigt svårare att ta än de man ser. Han är ju väldigt stor, spelar en utpräglad butterfly-stil då. Lägger ner benskydden mellan stolparna och har väldigt liten glipa då mellan benskydden. Nästan omöjligt att göra mål på honom med låga skott. Sen är han stor, 1,93 och 100 kilo, så han täcker mycket av den övre delen av målet också. Och skott får ingripa McCone, en av de defensiva backarna tillsammans med Bob Rouse då. Och en puck som når fram till Mark Tinordi. Tinordi, ingen icing avblåsning alls för styrning framför mål igen. Och så är det Draper som jagar. Kalle Johansson kan ta undan. Och vi har väl en icing puck här, för den hinner Detroit-spelaren på, Bob Rouse. Och nedsläppt ner hos Olaf Kölzig. Ja. Draper. Och Detroit har inte fått spelet riktigt att fungera som vi hade förväntat oss. Jag saknar de här raka uppspelen. Det var ett sånt här uppspel som Anders Eriksson stod i början på matchen. Rakt bakifrån målburen, rakt upp i banan till en forward strax utanför då defensiva blå linjen och upp i mittzon. Detroit är väldigt skickliga på att passa pucken ut och sen så får man hämta fart med forward i mittzon och komma väldigt snabbt. Men jag saknar det så här långt i den första perioden. Här då, Sednik som inte kommer loss. Gonchar istället för Capitals slarvar och Thomas Holmström bryter sig igenom och tacklas. Och här har vi läge på mål och det är ett mål för Red Wings. Efter mål av Joey Kosher minns han. Det är väl den spelaren som man skulle satsa minst pengar på och skulle göra första målet. Joey Kosher som är en slags kämpe till största delen, men ett bra anfall här. Man kommer med fart och Kosher går på bort till stolpen. Holmström vinner ju pucken på blålinjen här, tar tacklingen. Och sen är det väl då Brown som tar över och lägger den där. Kosher går på bort till stolpen. Ja, det är bra. Han har svårt att komma runt där, Joe, men till slut får han över höften och kommer upp här i varje fall. Bladet i isen och in och stöt in den bara på bort till stolpen. Nu vill man ha en kontroll på det här om Joey Kosher fanns i målgården före pucken. Och vi har en videodomare som sitter här uppe och bedömer det här. Men det har
bedöms som att Joey var utanför målgården när pucken kom in. Vi ska se om vi kan göra en bedömning själva här. Ja, pucken inne för Joey Porsche skridskor. Han får ha klubban där inne, men inte skridskorna. Det är skridskorna alltså som räknas över linjen. Och Joey Porsche gör sitt fjärde mål, och den kille som du känner ganska väl sedan tiden i New York Rangers. Ja, han har ju varit en sväng i Detroit många, många år tidigare. Jag tror han spelade nästan 10 år i Detroit. Sen var han en sväng ute lite grann i New York och ett par andra lag. Och sen spelade han veteranhockey och satsade på golfen. Han är väldigt duktig golfspelare, skräpspelare i golf. Och sen kom han tillbaka här nu till Detroit. Och nu gör han mål alltså och gör det första målet i den här finalserien. 1-0 för favorittippade Red Wings när Fetisov tar upp pucken. Fetisov lägger ner för... Någon att jobba på. Och där finns kanske kontingsläge. Vi kan väl notera också att Holmström fick en assist för det där målet. Ja, det ska han ha också. Han tog smällen på blå linjen och håller fram den till Brand. Eagles når inte den pucken. Larionov tar undan till Kozlov. Vjatislav Kozlov snurrar och spelar bra till Larionov. Det var nära att Larionov kunde komma helt igenom. Istället Berube som får jobba. Inte mycket hjälp fick han i den sekvensen. Rouse mot Dale Hunter. Gonchar. Och så är det en tvåzonspass. Och Joey Kosher har slagit till 4 mål i slutspelet, och det är väl en mycket imponerande siffra för den här killen. Han gjorde bara 6 i grundserien, så det är helt okej. Ja, och när han slår till så brukar det inte vara att han slår till med att göra mål i Stanley Cup-final, utan när han slår till så brukar det vara på ett helt annat sätt. 4 mål på 9 skott i slutspelet. Vad säger du om den skottfrekvensen och procenten? Ja, det är bra utdelning, men jag har ett skapligt skott faktiskt. Hans problem är skridskoåkningen, och har ju alltid haft problem, och nu börjar han bli turen också, så att jag tror han brottas med de här benproblemen allt mer, och jag skulle inte bli förvånad om det här i sista han gör. Vinner han en cup här så har han ju då en Stanley Cup-ring ytterligare bagaget och kan satsa helt på golfen fortsättningsvis. Han gjorde faktiskt 1 mål i förra slutspelet när Detroit vann, och det var just i finalen och just i match 1 mot Philadelphia. Ja, han, de här slagskämparna, Joe har ju ett rykte om sig, de flesta känner väl kanske till hans facit. Han har väl legat på 300-350 utnyttjningsminuter i snitt under många år. De får lite extra utrymme de här killarna, för folk vet ju att det inte är så roligt att gå nära dem här. Det kan komma en klubba, ett skrev, det kan komma en armbåge på en näsa, det kan komma i stort sett vad som helst. Så att de får den här lilla halvmetern, metern extra som de också behöver, för att han har inte Iceman och Federer och Kozlovs puckbehandling. Och han har inte Larionovs backhandpass heller. Nej, men han har gjort enda målet hittills i alla fall. Ja, Joey Kosher som har hunnit bli 33 år. Och kanske gör sin sista säsong som hockeyspelare. Och det vore väl härligt för Kosher att få avsluta med ett Stanley Cup-guld igen. Han har ju guld med Rangers och Detroit då från förra året. Jeff Brown som är inne på nytt. Ricky spelar upp pucken. Där finns Simon Hunter och Berube som jag tycker får väldigt mycket istid. Ja, de använder ju en speciell roll den här och försöker den här kedjan då. Arbetskedjan mot Kärnehan. Kedjan då. Och nu ser vi att, ska se här om Scotty Bowman har börjat laborera med sina kedjor. Men han har följt den här uppställningen som han hade i början då, initialt, ganska bra hittills. Annars är han ju väldigt pigg på att ändra om ganska snabbt i kedjan. I det här bytet så var det faktiskt Lapointe, Larionov och Shannon som var inne. Och ni ser också att Barry Smith delar ut lite direktiv till sina 3 anfallsspelare i den formationen. Detroit biter sig kvar, gör det genom Steve Eisenman tillsammans med Holmström nu. Ja, jag har skott i börjat här och ändrat lite grann, satt in McCarthy, tar en kille ur varje kedja och satt ut här. Holmström jobbar och gräver också fram pucken till Eisenman, det var bra gjort. Steve Eisenman, tillbaka till Thomas Holmström.
mot Darren McCarthy som får en tung tackling i ryggen av Kinordi utan åtgärd. Skottläge från Lidström, mål igen! Och det är 2-0! Ja, och Holmström kan vara på den där pucken och precis på rätt plats framför Kölzig så han inte såg det där backskottet. Här fungerar Detroits taktik perfekt. Lidström klipper till från blå linjen. Jag tror att pucken kanske ändå går rakt i mål i Joe Louis Arena. Och det är 2-0 för Red Wings. Ja, men titta på Holmström här. Han befinner sig och kämpar ner i sargerna. In framför mål, där ska det vara. I knät på Kölzig, men inte i målgården. Ja, det är bra gjort. Iceman upp här till Lidström som drar på direkt. Pang! Ja. Lidström får målet. Pass från Iceman. Och Holmström? Tror jag. Holmström som gräver ut pucken först i sargen och tar styck som han alltid gör. Sen går han in framför mål och skymmer Kölzig och gör det väldigt bra. Och det är 2-0 för Red Wings. Och det är 2 assist för Holmström så här långt i matchen. Nytt läge här kan komma och Kölzig tar den pucken i plockhandsken. Ja, skönt för Kölzig att få ta en puck också. Ja, Holmström var ju inte inne där framför honom och stöter så han såg ju det skottet. Här har vi Niklas då som får drömträff. När Niklas spelade i Västerås så hade han väldiga problem att träffa skotten innanför målramen. De spriddes ju som... jag vet inte vad, träffa allt annat än målramen, men han kommer över hit i Detroit så börjar man jobba målmedvetet med det här. Tränar nästan dagligen på att träffa målburen. Och nu sitter de flesta skotten, 95% skulle jag vilja säga, inom målramen. Och det är där de ska vara också. Här kommer Chris Draper. Och nu måste ju Washington få nästa mål. Annars blir det kolossalt svårt för Capitals att vända på det här. Och speciellt som Washington som lag tycker jag spelat bra för att ha hängt med i matchen och haft puck, vårdat puck, kunnat passa pucken runt. Detroit har inte dominerat tycker jag. Har vi sett, Nick tappar pucken och det kan bli en ny möjlighet här. Det är läge för Lidström igen, spelar fram pucken och det var så nära att Brandon Shannon hade kunnat nå den pucken. Anders Eriksson, och så framför mål så har vi en utvisning. Shannon crosscheckad i ryggen av den här killen, Martin Ordu. Washingtons tuffaste, mest fysiska och aggressiva back, bra defensiv, finns ju i laget för att rensa upp framför Kölzig och dra ner Shanahan här som är fram i den här Holmström-positionen som är så viktig som vi har pratat så mycket om. Och Shanahan drar alltså en utvisning och Detroit får sitt powerplay här. Och nu är Washington riktigt illa ute, 0-2 i läge. Och spel 4 mot 5 i slutet av den första perioden. Ett prekärt läge. Ja, verkligen. Självförtroendet också för Detroit som man har nu när man leder så här 2-0. Iceman, Fedorov, Shanahan framåt då. 19 Iceman, 91 Fedorov, 14 Shanahan. Jag skulle tro att man kommer ha Lidström 5 på backplats. Kan bli 55 Murphy, alternativt 8 Larionov på backplats, centern som man ibland använder också upp som back. Kalle Johansson, bra teckning av Esa Tikkanen. Kalle kan tjäna lite tid. Kommer Petisov. Petisov och så en ny hakning när han vann av Eagles. Doug Brown får inte tag i den pucken och Tikkanen får jobba mot Doug Brown. Petisov, fräck passning in i mitten, där finns Ladionov. Doug Brown. Och Riki kan ta undan. In med Larry Murphy som back. Kozlov sätter nu full fart framåt. Kozlov med skott. Träffar inte målet den gången. Kalle Johansson då, fram undan pucken. Här kommer Niklas Lidström i läge, har ju ett fruktat skott, lyfter mot målet, det är bra. Utav Niklas,
lyfter mot Lapointe framför kassen. Lapointe igen. Och så är det en crosschecker på Kalle Johansson på Lapointe. Så är det slagsmål mellan Kalle Johansson och Martin Lapointe. Ja, slagsmål är det synd att säga kanske. Det är bra utav Kalle. Han ska vara där inne och han måste flytta bort Lapointe. Och Lapointe är en kraftig spelare med väl utvecklad överkropp. Tung att göra med de här situationerna. Men det är Kalles jobb. In och stöka och stångas där. Försök att flytta bort honom från det här området precis framför Kolsvik så att Kolsvik kan se skotten. Men än en gång då Niklas Lidström, en sån här myra, lätt skott, inte världens hårdaste slagskott, men in med den bara, lyft in den på mål, låt den dansa in mellan fötterna och klubborna där inne och se vad som händer. Kolsvik ser inte det här skottet alls, men får ihop benskydden bra och lägger beslag på den där, släpper inga retur och det är viktigt. Ja, nu måste Kölzig spika igen. Lidström tar hand om den pucken. Vill man ha Lidström i skottläge. Där finns Darren McCarthy. McCarthy hakas. Chris Simon. Och så är det Gonchar mot Darren McCarthy. Holmström inne på isen. Nikolishin får inte kontroll. Bara en minut kvar utav den första perioden och 20 sekunder kvar på utvisning på Tinordi. Steve Eiserman mot någon där vid Lidström lyfter mot boll igen. Och här finns Holmström! Och det är nära! Mycket nära att Holmström gör 3-0. Och så Tinordi tillbaka på isen. Och kanske kan det här ge lite tändvätska till Capitals. Bondra. Ja, nu kanske Bondra kan blixtra till. Kommer inte loss alls. Bellows. Så har vi en offside-avblåsning med 13 sekunder kvar. Klockan stannade aldrig, men 13 sekunder kvar. 2-0 för Detroit, men det var nära att Holmström hade gjort 3-0. Han får nöja sig med 2 assist här i första perioden, men fortsätter de att spela på det här viset så är det inte mål långt borta. Och här ser vi hur han kommer in, lägger den på backen och lyfter den bort över krysset som faktiskt var öppet. Ja, det var nära Thomas. Ja, fortsätter han på det sättet så kommer han snart upp i täten på poängligan. Den gode Holmström, 16 poäng så här långt. Men lägger märke till att han tar väldigt mycket stryk i sargen av hörnen, spel och pucken och sargspelet då bakom kassen. Nerkörd utav de här stora, starka fysiska backarna som Washington har. Reser sig upp varje gång, blir aldrig liggande kvar och gnäller, tittar aldrig på domaren, upp och kör vidare. Och åker man in i de här hålen, de här luckorna som bildas, så får man de här chanserna. 2-0, Jure Kurs gjorde 1-0. Och Niklas Lidström gjorde 2-0 för Detroit Red Wings. Och vi kan väl konstatera, Christer, att Detroit har haft en ändå ganska bra utdelning i den första perioden. Washington var mer bra i spelet de första 10-12 minuterna tycker jag. Och sen fick Detroit målen här och började ta över matchen tycker jag. Och avslutade väldigt bra med stark powerplay på slutet här. Vi kommer att få en del intervjuer innan vi går till lite reportage. Vi har Nick Kyprios, gamla Rangers och Toronto-spelaren som gör sig redo för att göra intervjuer. Och jag tror minst att han har fått tag i Sergej Fedorov nere vid ringside. Sergej, definitely looking for in the opening. Yeah, I think so because it was important. Get off to a good start at home because Russian is such a good road team, and seems to me last game against Dallas we played very, very well, and those habits stay with us, and we're pretty excited about the start tonight. The depth of your hockey club, it must be a huge lift to see a guy like Joey Kosher come out and score the first goal. Yeah, I think so. If those guys start scoring goals, it's mean we're in a good shape, but we don't kid ourselves about that. We keep working hard, and it's very important that everybody step up and play extra level. Sergey, thank you very much. Jaha,
Man betonar än en gång vikten av att ha flera olika målskyttar som kan göra mål i en sån här match. Den här gången blev det alltså Joey Kosher som gjorde första målet. Och det är ju precis vad Detroit har. Man har massor av matchvinnartyper. Ja, deras styrka. Jag tror att de har en mängd spel. Det finns inget lag i NHL som har så många målskyttar som har gjort över 10-12 mål. Och alla kedjor kan producera, alla formationer offensivt kan göra mål. Inte minst ser vi här då Joel Kosher som är den svagaste offensiva spelaren i hela laget. Då. Sen har man stjärnor som Eisenman, Shanahan och Fedorov. Och gör inte de mål så är det någon annan som kliver fram bara. Det är ju kanske Detroits allra största styrka. Ja, det är två mål som jag har fått se i den första perioden. I pausen här ska vi träffa lite spelare som vi träffade igår. Inför finalmatchen, Åsa Edlund har varit ute med sin intervjumikrofon och vi kommer att höra en hel del röster, så vi är strax tillbaka härifrån Joe Louis Arena. Det är Kinen och de har ju aldrig varit i Stanley Cup-final förut, i alla fall så, sett som klubb. Ja, de har vi vissa spelare som har varit i finalen men vunnit också, så att det kommer säkert att hjälpa deras lag att de har haft killar där tidigare. Att vi vann förra året så vi har ju stort sett samma lag, det är några killar som har kommit in nya, men jag tror ändå att det kommer att spela en viss del in också, att vi har lite rutin från förra året. Rutinen, antalet matcher spelade, den rutinen finns där. Det är just Stanley Cup då som vi saknar lite. Men vi har Tickanen bland annat som har vunnit 5 gånger. Och Bill Ranford har vunnit 2 gånger, Brian Bellows har vunnit någon gång och sådär. Så vi har ett par killar som vet vad det handlar om. Och vi andra, vi tar ju lärdom av det de har att komma med och försöker suga åt oss så mycket vi kan. Esa Tikkanen's been, this is his 6th final, in the previous 5 he'd never lost, so you need a little bit of everything. I think Tick has played on teams that weren't favored to win the championship and did. And he's played on teams that were favored and did go through, so he can speak from vast experience. We've seen that so far in the first 3 rounds, especially when we get into overtime games, when oftentimes it takes a word or two from Brian Bellows or Tick to get the team to relax a little bit, and also understand that they can win, and they've really helped make a lot of believers out of guys. Vad betyder den rutinen ni kan bidra med? Men säger så det här, det är på just nu en första gången 25 år Washington spelar på finalen. Jag vill spela på 85, 86, 88, 90, 94, så det kan hjälpa på rummen. Säga prata på pojkarna vad händer på här finalen. Det är mycket folken här, hela världen tittar på hela tiden, så det är på 2 andra killen vem vi spelar på finalen och det kommer hjälpa på oss hela tiden. Mut just nu vi tänker på bara första matchen och hoppas vi kan vinna och börja på sen tänka på andra. Washington har under nye tränaren Ron Wilsons ledning gjort en remarkabel uppryckning den här säsongen. I fjol missade ju Capitals slutspelet och i år är man alltså i Stanley Cup-final. Det är roligare i år. Det är positivare inställning. Det har varit lite mycket negativa tankar och mycket negativ snack innan. I år är allting positivt. Även om vi har förlorat ett par matcher så har det varit positivt hela tiden. Så det är den största skillnaden, tror jag. Vad beror det på den här ändringen i attityden? Beror det på Ron Wilson? Ja, det är mycket beror på han. Att han har... I och med att det är han som står för det mesta snacket så blir det från hans sida. Så det, man får ge han mycket, mycket kredit för det där, faktiskt. I like to have fun, and George does too. We've tried to create that kind of an atmosphere in our locker room where you can speak your mind at any time. And I think we're well on our way to creating the environment that we set out to create when we were hired last June. Målvakten har snackats mycket om här borta i Detroit. Det sägs att laget med den bästa målvakten kommer att vinna Stanley Cup. Olaf Kolzig har så här långt det bästa snittet. Men vem är egentligen den bästa målvakten? Olaf Kolzig eller Chris Osgood? Well, I think it's a great matchup. Neither goalie has won a Stanley Cup by himself. I think they're both two of the hottest goaltenders in the league right now. But they're two of the best goalies. I know I keep reading articles how Ole's hot. Well, Ole's been hot all year, right from the first day of training camp. So I don't think it's hot anymore. It's good. And
And Ozzie, I think, has improved every year he's been in the league. He essentially has been in the same boat at times as Ole, where he's been a backup to someone who's had a bigger reputation, stronger reputation, and this is his time. With regards, I laugh at anybody who says that we have an advantage in goal. I mean, Chris Osgood's given up what I would consider two bad goals. One cost his team in the playoffs. So Ole has been just as guilty, maybe not of giving up a goal from the red line, but a couple of soft goals have gotten by Ole, and that's just sport. And these guys are gonna battle, and it's gonna be a lot of fun. Många säger att han har varit bra i slutspelet, Kolsig, men han har varit duktig hela säsongen, ända från träningslägret, rakt igenom hela tiden. Han har varit en jätteklippa för oss. Kan man säga att han är nyckeln om ni ska vinna det här? Ja, han måste ju spela ruggigt bra för att vinna. Det brukar ju vara så, det har det varit i alla år, att det laget som vinner, den målvakten blir oftast valt till bästa spelare och sådär, så det är nog inget undantag. Well, I think the single key is for our team to be on the same page and play better and better as the series goes on. We showed that we maybe didn't play as well in the Boston series, but the Ottawa series we started playing a little better, and then in the Buffalo series I thought it was a best series of hockey by far, and we're starting to gel as a team, and you know, hopefully we still keep going forward as the series progresses. But and I've said this in the past, is the goaltender's job is basically just to give the guys a chance to win, and that's what I'm going to go out there and try and do. And you have to have success, you have to have good goaltending if you want to be successful in the playoffs. And I mean, I think Chris Osgood knows that, I know that, and the teams know that. So I'm just going to go out and keep doing my job, and which is to stop the puck. I really can't do anything more other than stop the puck. And I think the key is, like I said, for our team to be firing on all cylinders. Är det, känns det som målvakten är det nyckeln till hela den här finalserien? Inte nödvändigtvis, men så här långt så har båda målvakterna spelat väldigt bra. Kolsig i deras lag har ju stulit några matcher, och även Asgood har spelat väldigt bra för oss. Så att de kommer att spela stor del i det laget som vinner, tror jag. I fjol blev Thomas Holmström Stanley Cup-mästare i kavaj, kan man säga. För när det drog ihop sig till slutspel så visade Scottie Bowman inget som helst förtroende för vår demolition man. I år har det sett helt annorlunda ut. Homer, som han kallas, har varit en av slutspelets absolut bästa spelare. Så självklart är han nöjd med tillvaron och med sin insats så här långt. Ja, hörde du, en hela skillnaden. Förra året satt jag upp pressläkt och käkade popcorn och läskebrask hela serien. Så det är otrolig känsla att få vara där ute imorgon och spela en final. Det ska bli otroligt roligt. Varför har det gått så otroligt bra för dig själv? Ja, hörde du, jag har ju fått lite Peter Palt och mammas köttbullar i mig under när hon var här och så här, så att jag vet inte. Jag har ju också fått spela med Fedorov och Kozlov första serieomgången, så andra och tredje fick jag spela med Iceman och McCarthy, så att det hjälper ju en hel del också. Det är ju ruggigt bra hockeyspelare, så öppnar jag upp ytorna och så, jag vet, jag har bra självförtroende och känns bara bra. Sen kanske det där slutspelsskägget ger lite tur också, eller? Ja, jag kan inte raka det alls nu, utan det måste vara kvar. Jag kan inte ändra någonting nu. Även för Anders Eriksson har årets säsong varit ett lyft. I fjol fick han inte plats i playoff-truppen, utan när det blev final drog han hem till Sverige. Ja, då var jag väl... Då var jag hemma i lilla Bollnäs med pajkarna hemma och... Ja, vi var säkert ute och tjohoa och åkte hem på kvällarna på nätterna och satt och kollade. Så att det är en liten skillnad. Nu känns det väl fantastiskt bra, men det är väldigt roligt nu, speciellt genom att jag inte var med i fjol, så ville jag riktigt, hade man en bild och så att nu ska jag bevisa för mig själv och för alla andra att jag klarar av att spela och vara med nästa år när vi är här i samma situation. Och nu när det har gått säsongen, det börjar väl lite halvmjördigt när man inte fick spela första 10 matcherna, så tänkte jag, nu är det samma karusell igen då. Men så fick jag förtroende då från Scott och på den vägen var det. Så sen nu är vi här, det är liksom helt otroligt då. Kan du förklara, det har verkligen gått jättebra för dig när du får spela så här mycket som du har fått göra nu? Det har väl... Förtroende har väl allting, självförtroende allting, tror jag, att göra med. Det känns att man har förtroende från tränaren, va? Det är att man är ute på isen och så försöker du göra någonting och så misslyckas och så får du ändå komma ut nästa byte, va? Så att, om det inte är allt för tokigt så att säga, men
på det viset som är bra med skottet är väl att han, gör man något fel, då talar han om för att det var fel. Så alltså, du vet att du gör inte det nästa gång. Och istället för att du har en coach kanske som låter det liksom bara gå ändå. Så alltså, innan det är klart så har du ju grävt en större grop och du klarar att klättra ur. Så på det viset tycker jag att skottet var väldigt bra. Perioden 1-0 för Detroit Red Wings kommer här. Doug Brown hittar fram till Joey Kosher som gör mål. Och 1-0 för Red Wings efter 14-04. Passningspoäng till Doug Brown och Thomas Holmström. Sedan efter 16-18, dags för 2-0. Holmström gräver fram pucken här till Steve Eiserman och Niklas Lidström har ett tungt välriktat skott. 2-0 för Detroit Red Wings efter den första perioden i den första Stanley Cup-finalen mot Washington Capitals. 10-6 i skott på mål, 2-0 i mål och varsitt powerplay har man noterats. Finordi utvisad för Washington och LaPointe för Detroit Red Wings. Holmström alltså två stycken passningspoäng så här långt i den första finalen. Och Ron Wilson har den svåra uppgiften, Christer Åkström, att vända på det här. Ja, det blir inte lätt. Jag tyckte att Detroit inte hade särskilt många bra målchanser. Men när man fick de här två målen så visar man en trygghet och en säkerhet i laget, tycker jag. Och det här kommer ju väldigt, väldigt svårt för Washington att vända på. Först måste Kolsic spela kanonbra och täppa till, men sen måste man också få igång en offensiv. Man hade 6 skott och bara en riktig målchans i den första perioden och det räcker inte. Niklas Lidström gjorde alltså 2-0-målet på slagskottet som ni såg efter 16 minuter och 18 sekunder. Och som sagt, 6 skott på mål hade alltså Washington i första perioden. Och spelare som Junot, Oates och Bondra ganska osynliga. Ja, framförallt Junot har inte sett till. Oates har lagt några passningar. Bondra har haft några ruscher efter kanten, men
Det är de spelarna som måste göra det offensivt för Washington. Här har vi då en möjlighet för just den formationen. Men pucken rensas ner mot Kölzig. Ingen icing. Där finns Martin Ordi. Tinordi har med sig Oates. Oates kommer här. Full fart framåt. Har med sig Genoa. Vad synd att Blums offside. Jag tror på Bellows. Långt upp på kanten. Men Oates är ju en kille som kan prestera saker och ting. Ja, det är intressant. Han har också spelat många år i Detroit. Kom som free agent dit. Han var college-spelare. Blev aldrig listad. Kom in och spelade många år i Detroit och trädde sen vidare. Vart runt lite grann och hamnat nu här i Washington. En duktig playmaker. En av ligans bästa tekare. Bra balans. Inte särskilt snabb. Men ett väldigt bra spelhuvud. Han har väl gjort 168 poäng tror jag något år som mest. Han skuggade Mario Lemieux som ingen annan spelare nådde upp till. Så han har kapacitet. Så får inte Draper teka in att teka istället Darren McCarty mot denna Adam Oates. Oates vinner ny tekning. Här kommer Juno. Som vi hoppas få lite bättre fart på nu i den andra perioden. Tinordi. Bra gjort av Tinordi. Ner med pucken mot Bellow som inte kan ta ner pucken på tennis. Och så pucka upp för en souvenir. Juno har annars gjort fyra stycken matchvinnande mål så här långt. Det var ju den som avgjorde semifinalen för Washington Capitals. Kozlov har väl också gjort också fyra matchavgörande game winners som det kallas här borta. Sex är väl rekordet Jusaki har på ett helt NHL-slutspel, så att de här killarna behöver bara göra två stycken för att tangera det rekordet. Här kommer Ricky. Gonchar upp till mitten, där finns McCone och tar undan. Darren McCarty, Gonchar får bekymmer här. Gonchar fullföljer dock förtjänstfullt. Jag tycker Gonchar spelar hyfsat i första perioden. Han hade ett par fina passningar och hade också i det här bytet ett bra sån här direktpass upp till sina forwards. En ung back som jag tror vi kommer få se väldigt, väldigt mycket av här i framtiden. Är seriös också, tränar hårt när han åker hem till Ryssland på somrarna. Sedmik får inte fram passningen. Kan bli kontaktläge för Larionov som måste stanna upp, vänta in lagkamrater. Så är det Målby och Bob Rouse. De måste åka och byta nu, har gjort ett långt byte. Sednik får inte kontroll på pucken. Sednik på nytt lyfter mot Bondra. Nikolishin försöker ta hand om pucken tillsammans med Sednik. Och det är Bondra som hjälper till. Lyfter mot Anders Eriksson. Bra passning av Eriksson, Larionov. Och par fina dragningar. Och här kommer Eriksson. Lyfter ner mot Kölzig. Lapointe stöter till tillsammans med Berube. Det är Berube som får tag i pucken. Petisov. Och så Larionov. Så kontringsläge då. Chris Simon är väl inte den som går rakt igenom ett försvar. Berube. Så Simon luras ganska rejält. Jeff Brown och Dale Hunter. Simon och Berube. Simon mot Fetisov. Och så går Simon omkull. Han väger över 100 kilo. Där Simon inte lätt att rubba på honom. Men det gjorde Fetisov. Och så är det kontringsläge för Red Wings. Här kommer Doug Brown. Han har sina poäng. Ta oss in. Thomas Holmström. Washington får in pucken i Detroit-zon här, men det går alldeles för långsamt för den här kedjan med Hunter, Berube och Simon. De har ingen chans. Detroit ben är för kvicka för dem helt enkelt. Detroit lyfter ut pucken ganska enkelt, tar pucken och åker ut den. Och Washington-spelarna blir hängande kvar där och ser ut att ha både mjölksyra och trötta och ja. Mera speed, mera fart. Vi ska se om den här formationen kan få bättre fart. Kelly Miller
Det är så att Tickenen jagar på den mot Niklas Lidström. Det är Tickenen som vinner den duellen. Mike Eagles har Larry Murphy som en igel runt omkring sig. Här kommer Ricky. Och så kan Detroit slå undan. Housley och Miller. Och Eagles, och så byter ifrån Washingtons sida. Larry Murphy. Här kommer Iceman. Steve Iceman hoppar in i anfallszon. Murphy. Där finns Iceman, Fedorov och Shanahan. Matchbild som påminner mycket om inledningen av den första perioden. Och Detroit har ju 2-0. Jag tycker att Detroit har ett bättre grepp här nu än vad de hade i början av matchen. Washington såg piggar ut, de ser faktiskt trötta och lite hänga ut. Långsamma stundtals här. Jag skulle vilja att man fick in den här kedjan med 44 Sednik, 13 Nikolishin och 12 Bundra och fick fart på dem. För de har kvicka och snabba ben. Bundra och Sednik är ju snabba på kanten. Och Nikolishin också är relativt hyfsad på skridskorna. De måste få fart och kunna komma med speed här och kanske kunna skapa någonting offensivt. Frågor till de nordiska spelarna, alltså i mail eller e-postadressen nhl@kanalplus.se, och några av er kommer att få svar ifrån de nordiska spelarna om ni skickar in frågorna till oss. Steve Eisenman som är lagkapten i Detroit är ju ett föredöme att sköta sig utanför planen. Jag hade förmånen när jag jobbade några år i Detroit att få studera Stevie på nära håll, och jag pratade med Niklas Lidström här senast. Han säger att han har precis samma procedur som han hade då för 10 år sedan. Efter varje träning så är det ett par 100 sit-ups och armhävningar han kör i omklädningsrummet för att hålla sig trim. Han byggde på sig bra, för det var en liten spelare, Steve Eisenman. Han blev listad först i Detroit. Kanske Hunter också gör lagkaptenen i Washington, för han gör 100 armhävningar och sit-ups efter varje träning och match. Jag vet inte, men han har ju ett stort hjärta och spelar hårt ute på isen. Men det är intressant att Steve Eisenman, trots att han är en världsstjärna, trots att han tjänar många hundra miljontals kronor på sin hockey, så är han så pass seriös och kör de här. Han har sitt system han alltid gör då. Det är sit-ups, det är armhävningar, och så kör han i gymmet lite grann efter varje match och efter varje träning. Här då, läge! Möjlighet som bara dök upp plötsligt. Junot som tacklas sönder och samman av Draper. Oj, Chris Draper satsade enormt på Junot. Och så åker Junot på Draper och ger det tillbaka för den tacklingen. Här kommer Draper. Får inte kontroll riktigt på Grell Bellows. Och så kontingsläget, McCarthy. Junot lite upprörd nu. Anders Erik kommer skott och styrning. Det är inte långt borta. Tetisov med nytt skottstyrning. Och den pucken upp bakom Kölzig i målet. Och Junot är alltjämt kvar på isen. Ja, det var en mäktig tackling han fick in, Chris Draper, på den här killen, Junot. Där kommer vi nog få se i repris. Det gäller att visa bort i Nordamerika. Och Draper är ju en tuff herre. Här kommer tacklingen. Ja, svara bra där. Och så ger han tillbaka på Draper. Det måste kännas. På en sådan smäll. Scotty Bowman. 7 Stanley Cup-titlar. Jagar sitt 8:e. Jaha, en utvisning ska vi få. På Detroit för många spelare på isen. Ska vi... Det är ett byte här. En spelare som är på väg till isen, från isen till båset. Se här. Sticker 4 stycken Detroit-spelare mitt på planen. Och det finns fortfarande
spelare hängande kvar i zonen, så att ja, uppmärksammat utav domarna då. Scotty Bowman försökte argumentera, men det hjälpte inte. Alltså ett powerplay-läge nu för Washington och kanske en chans att komma tillbaka in i matchen. Inget skott på det förra powerplayet på mål av Washington Capitals. Och det här är ju lagets chans. Konchar och Housley som backar. Med Nikolaj Schimbundra och Sednik framåt. Här kommer Sednik. Nikolishin och Sednik har med sig Bondra. Och Bondra sätter Sednik och så är det en ny möjlighet framför målet när att Nikolishin hade fått träff på den pucken. Och det är den här formationen som du gärna, Christer, önskar att se i Capitals. Jag tycker att det är deras mest fartfyllda konstellation, och det är de som ska skapa någonting framåt tillsammans med Oates-konstellationen. Övriga två kedjor är rent defensiva i sin prägel. Bill Housley. Washington hade ett hyfsat powerplay på en 18%, faktiskt bättre än Detroit när de kom in till den här slutspelsomgången. Men de har inte skapat särskilt mycket här. Så det är då Detroit-spelarna att knuffar ut Housley och knuffar ut pucken också ur zon. Maltby som är bra skridskåkare. Spelar hårt på kroppen och fullföljer ofta tacklingarna så här. Bra jobbat utav Maltby som tränger ut spelare och puck ur zon. Och Housley lägger in den i zon igen och så blir det offside. Och så får man teckningen utflyttad. Bra jobbat för Detroit. Nu kommer Jeff Brown. Junot. Så slarvar man i Washington Capitals. Har man inte råd med. Kalle Johansson får bekymmer. Och så kan det bli möjlighet för Nidström som tacklas av Jeff Brown. Ingen utvisning. Publiken vill ha det till en utvisning på Brown. Och Lidström, Murphy, Eisenman och Federov sköter sig charmant ute på isen. Både Eisenman och Federov är ju duktiga. De defensiva spelare, de är ju kompletta tvåvägsspelare. Duktiga offensivt men väldigt, väldigt bra döda utvisningar. Ja, det var Bellows förresten. Ja, det var Bellows mot McCone först, ja. Bellows. Som... en av de rutinerade spelarna i Washington Capitals, alltså med Stanley Cup-guld för Montreal Canadiens. Tjugo sekunder kvar på utvisningen. Washington har inte fått till någonting. Gonchar. Det är bra gjort av Gonchar, har Junot med sig med fin skridskåkning. Junot mot Tickanen. Tickanen styr det här nu. Har med sig Junot, där kommer Detroit spelare in på isen, Koslov. Och skottläge för Esa Tickanen. Men då skapar möjlighet. Tickanen bakom målet får inte tag i den pucken istället. Kontringsläge, här är öppet. Tjänaren har ju Murphy med sig, offside väl? Nej då, Murphy får inte passningen från Tjänaren. Avlåst för en offside efter 8:13. Kanske tur var så att pucken träffade på den där kameran. Därav avlåsningen. Gillade inte Joe Ricci. Ja, just nu är det ingenting som talar för Washington Capitals i den första finalmatchen. Nej, jag tycker att de var mer i matchen i första perioden. Jag tycker Detroit har ett klart grepp av inledningen på den andra perioden här. Och det är utan att förta sig också.
Detroit vann också båda matcherna i grundserien nu under 98. Man möttes bara två gånger. 2-0 här i Louis Arena och 4-2 i MCI Center. Och som sagt, Detroit brukar ha väldigt lätt för just Capitals. Och målvakten Chris Osgood har förresten aldrig förlorat en match mot Capitals. Har tre vinster så här långt under sin karriär. Och ett mål skulle onekligen pigga upp det här ganska dystra gänget. Ni ser också att Tikkanen hela tiden pratar med sina lagkamrater. Ja, undrar om de förstår vad han säger bara. Nej, det gör de i och för sig inte, men han... försöker han få upp stämningen. Ja, det är skön. Det är en skön lirare. Han håller ju stämningen uppe och är väldigt snäll faktiskt. Tar hand om sina lagkompisar och... ja, det är en speciell kille. Men Washington har väldigt lite offensivt spel här som fungerar. Och när de väl kommer in i Detroit zone så tycker jag nu att de ser mer och mer stillastående ut. Och Detroit bara tar ifrån dem pucken och startar en motangrepp. Kalle Johansson lyfter upp pucken. Där finns Kalle igen då. Vi börjar om tillsammans med Martin Nordy. Kalle har varit en av Washingtons bästa spelare. Inga fel, väldigt säker, stabil i defensiven och passningssäker. Också rakt igenom. Bra i första perioden tycker jag. En av få spelare som står ut lite grann i den här matchen. Och det är inte så lätt som back att vara synlig i en match på TV. Men jag tycker Kalle lyckas bra med det. Lättare om man heter Juno eller Bondra att blixta till. Här kommer Simon, Hunter och Berube. Ja, det är deras typiskt av spel. In och kötta, in och tackla. Trycka ner motståndarna. Berube en gång i Philadelphia Flyers. Då mötte han faktiskt Dale Hunter. Och Berube sa då att han är en elak hockeyspelare om Dale Hunter. Nu är han i samma lag i alla fall. Men då är jag nog nöjd att han spelar i samma kedja som honom nu då, så han slipper spela mot honom. Ja, nu har det hänt någonting med Berube. Han har fått en smäll över ögonbrynet. Det är ju märkligt egentligen att de här killarna får mer smällar än de får. Inga visir, de bara kör. Ja, McCartys klubba tror jag det var som studsade upp här lite grann på Berube. Det blir en liten plåsterlapp, eventuellt ett styng då. Syns på bänken och syn och lira igen. Här finns det läge för Ricky. En skott! Kelly Miller ersätter Berube. Miller sparkar fram pucken mot Simon. Så det är blåst. För utvisning har domaren McCreary hittat. Steve Eisenman för slashing. Eisenman förstår ingenting. Vi ska se om vi får en bild på detta. Han håller i klubban här på Hunter. Blir nedknuffad. Ja, det är fysiskt spel. Han hade nog rätt att berobe eftersom han sa att han inte var en elak spelare. Det är en slashing på baksidan av vänsterbenet på Jade Hunter. Ja, det måste jag säga, det är hårt dömt. Då har han verkligen tagit fram mikroskopen och ska leta utvisningar här. Kampmoment. Ja, vi såg ju hur Hunter tryckte ner ansiktet på Iceman och det borde ju ha retat gallfel på vem som helst. Och även på en så rutinerad spelare som Iceman, lagkapten. Gonchar lyfter in för Nikolishin. Ser igen att Washington hinner inte på de här puckarna. De lyfter ner dem bakom Detroits backar ner i hörnet. Men det är ändå Detroits backar eller forwards eller vad det nu är som är dit snabbast. Tar pucken och lyfter ut den bara. Gonchar. Snabb passning i mitten. Här finns det offside-läge. Ja, just det. På Phil Housley. Och så är det lite kurr på gång. Bondra. Housley som har kämpat länge för att nås till den här finalen.
16 år i ligan utan final. Panther 18 år. Det är ju skönt för de här killarna att de ändå får vara med i de här sammanhangen. Och Molpe har stressat, irriterat Peter Bondra. Washington har väl inga skott än på mål i powerplay? Nej, de har svårt att komma in i zon. De har inte funnit en taktik som fungerar. Housley lyfter in pucken för Bellows. Där finns Juno, han vill säga Oates. Ja, nu ska Oates försöka styra det här. Bra spelat och bra skott och det är en härlig räddning av Chris Osgood som dyker upp, fångar den och släpper ingen retur. Bra sidesförflyttning. Här fick faktiskt Washington in pucken då och skapade ett litet spel. Fick en bra sidesförflyttning på Osgood som man i och för sig läser. En lång förflyttning, lång passning här och så ett direktskott då. Det är svårt för en målvakt. Man måste hinna förflytta sig från den ena stolpen till den andra, men Osgood är mer bra här. Det är Housley som får träff. Jag tror det är bästa faktiskt chansen som Washington visar upp av sitt powerplay så här långt i matchen. Ja, bästa chansen överhuvudtaget tycker jag. Men vi ser, de har inte lika mycket folk framför Osgood som Detroit har framför Kölzig. Genoa tillsammans med Oates. Och upp mot Kölzig. Bill Housley. 2-0 ledning alltså för Detroit Red Wings, you know. You know på nytt. Den når inte. Adam Oates. Bellows. Och med sig you know, släpper den. Här borta finns Gonchar. Niklas Lidström håller undan Bellows. Larry Murphy. Och så kan väl Lidström rensa undan. Jajamän. Ja, Detroit spelar väldigt bra här i numerärt underläge. De har bara haft ett skott på mål och ingen trafik framför Osgood. Washington har märkbart svårt att skapa någonting när man är en man mer på banan. Lidström och grabbarna gör ett förnämligt arbete. Nu kommer Tikkanen. En offside-avblåsning igen och Tikkanen. Och kan det vara en lite medveten taktik av Washington att försöka dra ner på tempot, inte ge Detroit möjlighet att spela sitt vanliga spel med lite korta byten och snabbt offensivt spel. Den taktiken hade man nog framförallt när Detroit har pucken, så måste man ju försöka ner, eftersom Detroit är det snabbare laget så måste man bromsa ner dem och man måste bromsa dem så högt upp i banan som det går, helst som senast i mittzon. Men vad man gör här så har man ju problem att skapa tempo och fart när man har pucken själv, och det måste man ju göra. Man måste få igång ett snabbt passningsspel och man måste få igång lite skridskoåkning, och det tycker jag inte att man har fått igång. Ska vi då ta en titt på poängligan så här långt i slutspelet? Iceman toppar på 21 poäng, har det noterats, för en passningspoäng ikväll. Lidström ett mål, 18 poäng så här långt. Fedorov 17, Holmström 16 och Adam Oates 14. Ja, det där är ju en intressant statistik. Anders Eriksson. Här finns Doug Brown. Spelar upp mot Joey Kosher. Kommer inte loss. Läger sig för Anders Eriksson. Stoppas av Eagles. Kickarna av Eriksson. Och här kommer Holmström. Thomas Holmström har gjort kanonbyten varje gång han har varit på isen. De skapar mer chanser själv än vad hela Washington har presterat under matchen. Och ändå har han spelat väldigt lite, sparsamt här i andra perioden. Ja, 2-0 för Detroit. Tikkanen och Eriksson i en tät duell. Tikkanen som har spelat i en massa lag
har varit runt fem lag de två senaste åren, tror jag. En spelare som inte har särskilt högt tradevärde nu under grundserien, men så fort det börjar närma sig slutspel så finns det stort intresse för den här killen. Och ofta är det något lag som känner att de har en god chans som brukar plocka upp den här killen som en extra spelare och som en resurs att använda. Ricky lyfter in i mitten, här finns det kanske läge för Simon. Försöker lyfta en backhand. Det var Bond. Nej, det var inte Simon. Det var väl kanske Bondra som fick den möjligheten. Ny passning upp i mitten för Larry Murphy att ta undan. Nikolicin stressar. Sednik undan och Washington behåller kvar pucken. Här finns framför mål Peter Bondra och Nikolicin. Och det är den här formationen igen som skapar lite möjligheter för Capitals. Ja, skulle man få in 2-1 så kan ju vara som helst ända. Ja, då kan man få en ändrad matchbild, ett ändrat momentum som man pratar så mycket om här borta i NHL. Men just nu så är momentum fördel alltså för Detroit. Det skulle behövas ett mål. Det är nog minst vad som behövs. Det skulle nog behövas två mål för Washington för att de ska komma tillbaka ordentligt i den här matchen. Vi ser om det kan komma något mål nu. Den tar Chris Osgood. Shannon släpper mot Eiserman. Steve Eiserman släpper till Fedorov. Fedorov går runt och så försöker han lägga in pucken, men det går inte. Titta när Detroit kommer i anfall här. Överlämning mellan Eiserman och Fedorov. Full fart, så där fort går det inte när Washington kommer upp. Helt annan skridskoåkning. Så Shannon når inte den pucken, you know. Där finns Osgood. You know. Gonchar. Tinordi lägger mot Chris Osgood. Rouse. Bort med pucken. Upp på läktaren. McCown och Rouse, de två defensiva backarna. Här kanske i alla fall Washington har sin chans när de här två ganska tröga backarna är inne på isen. Ja, det är de två långsammaste backarna. Fetis och vi är också långsamma, men spelar ju tillsammans med Anders Eriksson som är väldigt bra på skridskorna och kompenserar upp lite grann för gamla halvtrötta Slava Fetisov nu. Men de här Rouse och McCown tycker jag, framförallt McCown har ju sett väldigt, väldigt trött ut stundtals. Långa byten för honom, då är han sårbar. Då får Draper och Dale Hunter inte teka utan in med McCarty och Berube. Berube vinner den tekningen. Och dock icke. Nummer 29, Joe Ricci med ordentligt. Gonchar. Berube gräver och gräver. Där finns Kelly Miller. Dale Hunter får börja. Hunter i mitten, här kommer en bra trick. Berube med snabbt rappskott. Och det är bra gjort av den här formationen att skapa den möjligheten. Framför mål så ligger pucken fri. Och bara något ögonblick, ingen Washington-spelare han får kontroll på den här pucken. Maltby istället för Red Wings. Kirk Maltby. Berube stoppar upp, men det är ändå McCarty som tar undan pucken. Larionov bakom kassen. Larionov går runt och försöker lägga pucken. Främre stolpen, men det går inte. Här ser vi prov på varför lite grann man har kallat Larionov. Han är i Gretzky-positionen, precis lika lurig som Gretzky brukar vara där. Hoppas vi får se det där igen. Smart, smart utav Larionov som lurar Washington-spelare att gå åt fel håll. Så får han lite chans och sticker upp på ena stolpen och lägger den där. Försöker lägga in den mellan benskyddet. Det är en utav Washingtons chanser då, nere på Osgood. Vi ska se om vi får Larionovs chans här efter detta.
Men det var Dale Hunter och Berube som skapade den möjligheten. Simon. Bokningen för Housley, den når inte Housley, här kommer Larionov, får inte kontroll. Eagles, Starvitz, Rouse. Dyker upp, så en offside-avblåsning igen. Martin Lapointe har varit utvisad 2 minuter. Och så har vi den farliga Kozlov som brukar slå till i slutspel. Har en förmåga att göra många viktiga mål. Han har historia bakom sig att producera och göra viktiga mål framförallt. Kozlov var ju med om en väldigt bilolycka när han spelade i CSKA. En annan spelare dog och Kozlov körde bilen och var illa skadad och låg på ett militärsjukhus där i många månader. Men kom över till Detroit och fick utrolig behandling och har repat sig bra. Börjar ju farmalaget och har spelat sig upp här och blivit en viktig kugg i Detroits maskineri. Iserman med snabbt rappskott. Iserman på nytt, får inte kontroll på den pucken. Och det är tur att Kölzig fortsätter att spela bra efter de där 2 målen. En dryg mitt in i den första perioden. Här har kontringsläge för Iserman, släpper pucken. Men den når inte fram till Doug Brown. Men han slår ju Brown i ett kolossalt fint läge. Shannon påcheckar. 4,5 minut kvar av den andra perioden. Detroit till 2-målsledning. Joey Kosher åker på den där och stöter upp klubban i ansiktet. Här kommer Nikolishin. Nikolishin har med sig Bondra och Sednik. Får inte pucken. Nikolishin. Riki. Bondra. Tillbaka mot nytt läge för Sednik. Mål! Sednik, är det 2-1? Ja, han har bra skott Sednik och det utnyttjar han här. Osko tar ingen framför sig och den här är nog en puck som Osko bör ta. Skott relativt långt utifrån, ingen trafik framför sig, men det här är precis vad Washington behöver. En chans som kommer lite grann på slump in här. Ska se första skottet då. Nikolishin lägger upp den och så kommer Sednik inte dra på här. Ja, han kom ganska långt in. Han kom in till tekningsuppställningarna. Så ja. Ja, det är bra. Han har ett bra skott den här Sednik. Nyper på. Och det är 2-1. Washington har fått nytt hopp. 7:e målet för den här målfarliga nykomlingen. Fantastiskt. Att göra 7 mål som rookie. Ja, när man bara är glad för att få vara med. Och snacka om viktigt mål. I ett viktigt skede av matchen. 2-1 för Detroit alltjämt. Men nu är det en helt öppen historia. Rouse. Får lite bekymmer. Nikolishin tar poäng tillsammans med Peter Bondra. Här kommer Kirk Maltby. Kan Detroit svara på det här? Inte långt borta. Richard Sednik, alltså målskytt. Nikolishin, Bondra, passningsläggare. Maltby kör på Kalle Johansson. Maltby igen. Juno, ja, kommer loss Juno. Då hakas han. Och Chris Osgood får lägga beslag på pucken. Ja, bra för matchen att Washington fick det där målet. Ja, väldigt nyttigt då för Washington. Man kan ta med sig det här nu in i omklädningsrummet. Hoppas man kan hålla det här. Det återstår 3 minuter och 2 sekunder utav den här andra perioden. Så kan man gå in då, omgruppera sig, kanske byta av lite folk och gå ner på 3 kedjor och komma ut i 3:e perioden här. Gör lite omgångsdisponibla grejer. För att försöka få ytterligare fart på laget, och det är viktigt att ha det här målet psykologiskt när man går in i omklädningsrummet. Gonchar, nummer 55, tycker jag har gjort en fin match här långt. Ja, pucksäker back. De
ursprungligen från en av de mest anrika hockeyskolorna i Ryssland, Traktor Chelyabinsk, ut en 2,5 timmar flygresa österut från Moskva. Makarov kommer därifrån, Babinov, Bykov, en serie duktiga hockeyspelare. Här sitter lagkaptenen sedan 12 år tillbaka i Detroit Red Wings, Steve Yzerman. Leder alltså poängligan just nu. Yzerman har ett förflutet i Peterborough som är ett av de mest klassiska juniorlagen i kanadensisk juniorhockey strax utanför Toronto. De har fortsatt många duktiga spelare därifrån, bland annat Chris Pronger, den spelaren som konkurrerar med Niklas Lidström om årets titel för Norris Trophy. Här har vi den här möjligheten. Ja, det är Simon som stoppar med en knätackling. Det var ju så att Yzerman åkte på en knätackling strax innan OS från Rick Tocchet i Phoenix. Ja. Och ja, det där tycker jag är långt värre. Du ser Yzerman upprörd, han skriker mot domarna. Och jag håller med Steve här. Han är upprörd för att det är långt värre det Simon gör här. Slänger ut ett knä som kan ta så illa och ge en långvarig skada. Jämfört med det lilla rattet och petningen som Steve fick en utvisning för. Möjligheter! Oskar! Och det är oerhört nära en kvittering. Bondra och Nikolishin. Ja, och det är den här kedjan med 44 Sednik, 13 Nikolishin och 12 Bondra som skapar någonting offensivt med lite fart och med lite fläkt. Så gick det till. Sednik. Och Bondra, där ska han ju nästan Bondra göra mål. Ja, men nu skulle vi här så du på... Släpper en retur i och för sig, men ja, Washington har fått lite fart här och vi ska se om man kan få gå Oates, Junot och Bellows också. Behövs nog om man ska kunna rucka Detroit. Device man inne jagas av Bondra. Larry Murphy. Fedorov. Snabb passning mot Steve Yzerman. Ja, målskytten Sednik. Rickard Sednik som får ett nytt hopp för Capitals. Och nu ska väl en sån här kille som Yzerman ta tag i Detroit på gång spelet. Washington fortsätter att pumpa på då med Simon och Dale Hunter nu tillsammans med Esa Tickarna. Steve Yzerman med läge för skott och ett ganska bra skott som Kölzik får se upp med. Här kommer Petit som skott. Han Thomas Holm som är in och sliter och så har vi Yzerman på isen. Men ingen utvisning. Yzerman på nytt mot McCarthy. Där finns Holmström. Thomas Holmström spelar upp mot Petisov som lyfter mot målstyrning och det är väldigt nära här och McCarthy på nytt. Och där finns Kölzig som håller Washington kvar i matchen. Och Yzerman ligger nere på isen och trycks ner. Och så är det lite små gurgel. Här har vi Dale Hunter och Yzerman. Han ser ganska elak ut nu. Jag tror Berobe har rätt. Han har en... armbåge i ansiktet på Yzerman och trycker honom. Det är andra gången han trycker ner Yzermans ansikte i isen. Det är ju inte den killen som man vill ha där. Nej, och det är inte den här handsken man vill ha i ansiktet heller. Det är inte Yzermans. Så jag tror att Dale Hunter säger till, nu lugnar du ner dig. Ja, han släpper inte upp dig. Det är en tuff kedja där. Hunter, Simon finns där inne. En beryktad slagskämpe. Det brukar inte vara några slagsmål i finalerna. Det har ju mer till grundserien. Men respekten finns ju ändå där. Simons kapacitet känner ju alla till. Han spelade ju juniorhockey med Chris Draper som nu är i Detroit. Och Draper var väldigt glad att ha Simon i samma formation under den tiden. Det var ingen som vågade gå i närkamp på den här killen. I juniorhockey, det förstår jag. Han var nästan lika stor då när han spelade juniorhockey då. 100 kilo och 1,95. Nej, det vet jag inte om han var. Men Draper har ju hyfsade kamrater nu i Kosher och McCarthy så att han är ganska nöjd trots allt.
rough thing for Chris Simon. Se vilken tuff behandling Eisenman utsätts för här. Det är Hunter som följer honom hela tiden, hakar honom, lägger sig på honom, trycker ner honom, men ansiktet, en handske i ansiktet och så vidare och så vidare. Ja, han har inte haft någon lätt period, Steve Eisenman. Han ser lite röd ut om kinderna. Det är väl utav Hunters handske då. Här har läge framför Kölzig. Larry Murphy slarvar med passningen. Bra jobbat utav Adam Oaks. Juno inne. Lapointe når väl inte den pucken, nej inte riktigt, men Detroit kan formera upp någonting här. Till slut så kunde Kozlov framför målet, ligger pucken fri, Larionov. Igor Larionov försöker hitta Lapointe. Och där finns Kozlov, men där kommer han inte emellan. Lapointe mot Igor Larionov, Juno. Ja, bra jobbat utav Juno. Och så den offside-avblåsning på Sergej Fedorov som jag inte har sett så ofta blixtra till som jag, som man brukar göra. Kozlov fick en fin möjlighet. Kozlov har ju också den här lite spelstilen att han syns inte i matchen och sen så kommer han hoppande in och hål i någon lucka någonstans och skapar en farlig målchans. Han hade en bra chans här precis framför mål. Också lite anonym stundtals, men en sån spelare som man måste fortsätta då om man är Scottie Bowman. Och det vet Scottie Bowman om. Fortsätt skicka ut Kozlov, för det vet alla. Han kan se dålig ut, han kan se osynlig ut i matchen och plötsligt blixtrar han till och gör det där avgörande viktiga målet. Anders Eriksson i detta powerplay. Här kommer Detroit med 50 sekunder kvar på utvisningen på Chris Simon. Bra jobbat av Esa Tikkanen som är på rätt plats hela tiden. Steve Eiserman försöker gå rakt igenom, har med sig Fedorov men kommer ingenstans. Eiserman. Och nu är Washington Capital som spelar mycket, mycket bra i sitt boxplay. Anders Eriksson. Här kommer Shannon. Shannon. Enkelt skott för Kölzig. Kisov. Och så är signalen för den andra perioden. Det står 2-1, men Washington vann den andra perioden med ett mål mot noll efter mål av Richard Zednik. Och han är öppen historia alltjämt. Ja, jag tycker inte att det var särskilt bra ishockey om man ska vara ärlig. Det var rätt mycket fasthållningar, det var hakningar, det var stökigt spel, det var fullt av misstag. Det var rätt mycket avlåsningar, det var avlåsningar som tog lång tid innan man kunde ställa upp sig för tekningar och så vidare. Inget riktigt tempo i den här perioden. Detroit är bättre laget tycker jag fortfarande, med bättre spel med pucken. Men bra för matchen att Zednik fick den här chansen och satte dit den. 1-0 alltså i den här perioden och totalt då 2-1 med Detroit-siffror nämnda först. Ja, vi hade alltså 1-0 genom Joey Kusher, 2-0 Niklas Lidström och så småningom då i den andra perioden 2-1 genom Richard Zednik. Hans sjunde mål för detta slutspel. Vi ska se om vi kan också få intervjuer i, efter den här pausen. Vi väntar väl en liten stund. Vad kan nu Washington klara? Kommer man fortsätta på det här sättet? Ja, det måste man göra. Man måste. Jag tror det är viktigt. Jag tycker att Nikolysjin-kedjan kom igång lite grann här. Man gjorde målet och kom igång lite efter det. Men man måste få igång, så tycker jag att det är den andra kedjan utav de offensiva då med Juno, Olds och Bello som måste komma igång. Hunter gör ju sitt jobb. Ja, vi får ingen intervju nu, men vi återkommer strax med fler intervjuer från Joe Louis Arena. I pausen här möter ni de båda kompisarna, Esa Tikkanen, Anders Eriksson.